Inte riktigt kom. Jo, vi hoppar här. Varför det? Jo, jag tänkte att vi går och köpa popcorn här på Ica Maxi. Du har varm form. Ja. Tryck här så hoppar vi. Men varför måste vi gå om huvudet? Jag tänkte att vi ska gå på Ica Maxi. Varför måste vi gå på Ica Maxi? Jag tänkte köpa den här popcorn. Kan vi bara ta popcorn på bio? Precis ätit. Jag vet inte. Massa föreställningar idag. Ja. Man har massa föreställningar idag, så hoppas att det inte släpps av. Jag vet inte, det är så fint väder så kanske göra saker. Men vi ska göra det. Bye.